Vem är som måste fråga? Gula inte om du torskar. Om folk vill något, de blir skottat. Som är fina, kul och poppas. Vem är som måste fråga? Vi kan bli, vi bröderna som sitter i en cell. Som kommer som män, när vi dyker upp de gillar kolla ner. EDK27, varje vecka måste byta lut. Annars tjena dyker upp, och brorsan då det går mot. Hon ville av med byxorna, jag sa gå ner. Var inte jäntat baby, använd du vudet. Jag är råparkerad i Centralhamn. Vad du vill finns att hämta. Jag är råparkerad i Centralhamn. Vad du vill finns att hämta. Ja, ja. Vem är som måste är.